vidare till Ronny Svensson som ju äntligen ska få prata om Dunkirk som ja, han har längtat. Om inte i månader, så i alla fall veckor, Ron, ja, eller hur? Alltså, det är en av de mest omtalade filmerna nu. Det är ju, heter det, Buzz heter det, va? Ni som är unga. Och det är ju inte så konstigt egentligen. Därför att den händelsen också, jag hörde igår på radion en historiker som ringde upp om det här. Alltså att 400 000 strandsatta allierade soldater 1940. Vi pratar andra världskriget. Vi pratar andra världskriget. Undret i Dunkirk kallar man det för. Ja, just det här med hur man gick man ur hus också. Fiskebåtar, privatbåtar över kanalen för att rädda och bring them home så att säga. Va? Mm. Och det var, jag måste bara få låna lite vad den historikern sa igår på radion. Så här att, ja, det kan ju vara om inte detta hade lyckats så bra för de fick hem 338 000 av 400 000. Va? Mm. Så hade vi kanske lyssnat på tyska poplister istället. Lite elak på tyskarna, men alltså, det var ett viktigt slag. Och Christopher Nolan är ju britt själv, alltså, fast han jobbar ju i Hollywood med Dark Knight-filmerna och vi har alla njutit av Inception och Interstellar. Och Hur lyckas han leverera då? När det han gör detta så bra, för att dels gör han en film som är kort. Den är 1,47, inte 2,5 eller 3 timmar. Jag har inga problem med hans långa filmer. Men den är alltså koncentrerad på en man med sin privatbåt och sin son och dennes vän som ska ta oss över. Det är en historia. Du har Tom Hardy som ser ut som han gjorde när han var Bane, vet, med mask. Man ser inte snygga Hardy så mycket. Han sitter i sin Spitfire och jagar Messerschmitt-planen. Och så har du då den unge mannen på den strandsatte unge mannen som träffar på en fransman och några andra, bland Harry Styles från One Direction som är så bra. Och det är dessa tre historier som berättas så snyggt ända fram till då för vissa döden, för andra räddningen. Sparsmakad dialog, Hans Zimmer, fantastisk musik. Nu ställer sig de små håren här. Vi tittar tycker jag. Dunkirk. The enemy tanks have stopped. Why? Why waste precious tanks when they can pick us off from the air like fish in a barrel? There are 400,000 men on this beach. Ja. Ja, alltså det är liksom så här ödesmättat. Har inte en grimas, du ska se glad ut. Nej, jag tycker blir lite så här. Ja, man blir berörd av den här. Den är fantastiskt berättad. Alltså. Det är återigen så här där man känner att jag måste se om det här snart igen. Och jag kan säga det att den går upp då i 70 mm, inte digitalt, utan den här breda, vackra filmformatet. Precis som Hateful Eight för Porsche, om ni såg den. I Stockholm på Rigoletto, den går på Royal i Malmö eller Bergakungen i Göteborg, har gjort reklam för dem. Men där kan man se den då i sitt original så filmformatet med så aktmärken när de byter filmremser. Så, va? Är man lite nördig som jag så... Ja, men så. Alltså, det här är högsta betyg för mig. Alltså. Wow. Det här är 5 solar. Oj, det är inte ofta ni får inte missa det här. Alltså, det är ju ett viktigt dokument. Han är en sån visionär, Nolan, när han gör sina filmer på alla sätt. Ända sedan Memento, första gången jag såg den. Och sen igen, han har aldrig gjort en dålig film. Och sen, världskriget har ju skildrats på många olika sätt i många filmer. Ja. Hur står den här? Det finns inga hjältar, vet du, inte den där Hollywood. Nej. Utan det är liksom en ganska poetisk och samtidigt väldigt brutal skildring, va? Och den lilla människan. Just att det är så pass mycket okända. Det är nästan synd att han är ju jättebra, Kenneth Branagh, men det är synd att han känner igen honom som kommer dör. Ja, en unik räddningsinsats i krigshistorien. Verkligen. Nästa film har ju också... Två franska verklighetsbakgrunder har vi nu faktiskt här ytterligare. Och den första är då För min dotters skull. Daniel Auteuil spelar mannen vars fru lämnar honom för en charmig Dr. Kornbach, en tysk läkare. Och sen får han beskedet att dottern är hittad död i sin säng. Och han börjar inse att någonting inte står rätt till. Va? Det är någonting som är fel här. Och i 30 år kämpade han för att få den här doktor Kornbach liksom inför rätta och fälld för att ha drogat och våldtagit då sin frus barn. Då, va? Vi kan titta på en scen här. Ja, det låter fruktansvärt. Ja, det är fruktansvärt. Peut-être une insolation. Il faisait très très chaud avant-hier.
Et Kalin qui a passé toute la journée à la piscine. Oui, c'est vrai. Elle ne se sentait pas très bien quand elle est revenue de la piscine. Dans la nuit, elle se réveillait. Elle m'a dit qu'elle avait mal à la tête. Et puis elle m'a demandé un cachet pour dormir. Je lui ai donné. Tu m'as dit aussi que ça pouvait être à cause de l'accident de voiture. Ouais, c'est possible. Même des années après, les séquelles d'un accident peuvent avoir des conséquences fatales. Mais on saura après l'autopsie. L'autopsie? Ja, det är ju 30 års kamp. På 90 minuter så kommer den kanske inte riktigt ner sig på djupet och är så där väldigt, väldigt gripande så att jag blir jätteberörd. Men den är ju väldigt spännande och det är också en film som jag precis som med Dunkirk gick och googlade. Jag tänkte att jag vet vad händer. Dr. Korbach, ja. Gå hem och googla det. Det var en dialog som grep tag. Och det, jo, men det är bra, det är tre rejäla solar naturligtvis. Se det här på bio, det är en fransk film, det är också kul med lite annat och det är ju strålande skådespelare. Han kockar läkaren som spelar Korbach, känner vi igen från De andras liv som vi vann Oscar för bästa utländska. Så det är absolut en sevärd film. Ytterligare en sevärd film är Kvinnan från Brest med syster Babette Knudsen. Och hon är bra på alla sätt. Hon spelar då läkaren som inser att folk har tagit en medicin som är för diabetiker som också gör att du kan gå ner i vikt. Men en viss bieffekt, du får hjärtinfarkt och dör. Mm. Så det här är den lilla läkarteamet i Brest, stora kamp mot det stora läkemedelsföretaget. Va? Också baserat på verklig händelse. Också verklig händelse. Mm. Och lite som de sa, en fransk Erin Brockovich. Lite synd att jämföra på ett sätt. Men vi tittar på en scen i den här filmen. Du roule pour qui? Pour tous les salauds. Pour l'industrie du tabac, accessoirement. Pour celle de l'alcool aussi. Parce que je te rappelle que c'est toujours en vente libre. Ah ouais, je suis un vendu. Ah, hein, c'est ça, je suis un vendu. Vas-y, prends-moi pour une conne. Je te répète qu'on a fait notre boulot. Maintenant, ça ne vous concerne plus. Si les gens ne sont pas conscients qu'ils ont été exposés à un poison, bien sûr que ça nous concerne. Tes patients, tes enfants, ton mari, ça te concerne? Vous craftez dans même une belle pique, toi? Quoi? Tête pique. Couille molle. C'est comme ça que vous dites? C'est à cause de gens comme toi qu'on en est là aujourd'hui. Ja, lite danska fick vi där. Användbara ord kanske. Vi ska inte säga, upprepa vad hon sa, men nej, det såg ni själva där. Jo, det här är också en sån där film. Den här är tvärtom lite, kanske lite för lång och tappar lite fokus i det spännande. Alltså den här pulsen man behöver i thrillermomentet. Men samtidigt naturligtvis väldigt sevärd också. Och en film du går hem och tittar, vad hände egentligen med det här diabetikermedicinen som folk använder och hur många dog och sådär. Och just det här att det är kvinnan från Brest. Det är de där från Brest som är här igen. Det är också lite kul va? Att de är den lilla mot den stora, David mot Goliat. Tre solar till den här också. Absolut sevärd efter en dag på stranden. Gå och se någon av de här. Och sen är snart semester nästa vecka. Låt oss avsluta. Tack. En film jag först såg med min 23-åriga dotter. Hon älskar den. Sen med 20-årige sonen som sa, den var fet. Ja, du vet hur de är. Du får ta med oss nu då, en tredje gång. Ja, jag skulle gärna gå med och se den en tredje gång faktiskt. Vilken film är det? Baby Driver. Edgar Wright som gjorde Shaun of the Dead. Och ni vet, Hot Fuzz, de här filmerna. Britt, han har gjort en film om alltså just Baby, en ung kille. Ansel Elgort från förr eller senare exploderade jag, den cancersjuka där. Han har tinnitus, han lyssnar hela tiden på musik. Han är världens bästa driver vid bankkupper och han spelar musik till som passar bra. Va? Grym soundtrack. Här ser vi hur han hjälper till att planera en kupp. Kolla här. Target is an armored truck at Perimeter Trust in Dunwoody, 10 a.m. sharp. We have the details of the route because someone at the depot has a nasal problem. The bank itself is right near the Buford Highway, so we should be able to hit the ramp within 60 seconds of getting out. We also have a diversion crew. They're gonna blow up a bread truck a ways away, keep the fuzz busy. The dress code is the Michael Myers Halloween mask, but don't all buy your mask at the same time, it looks suspicious. The switch car is ready, but you want me to hit the long stay parking structure at Hartsfield Jackson to get a heist vehicle that stays colder longer? Boost a commuter car, a family car, something that blends in well with morning traffic. Something on the heavy side, in case we need to ram the cops off the road, a Escalade, Yukon, Avalanche, whatever. It needs to be ready for an 8:30 start in the AM. Questions? Well, thank you.
Den här vill jag se. Det här verkar ju fet. Ja, ja. Och vilket soundtrack. Vilket soundtrack. Alltså en Spotify-lista eller annan vad man lyssnar på. Med alla de låtarna. Det är helt makalöst. The Damned. T-Rex, alltså Tyrannosaurus Rex. Vad får du för tid med? Fyra solar. Don't miss it. Nu tittar vi på sammanfattningen av den här veckan som är grym. Kommer det var bra skörd idag, Ronny. Det är jättebra. Ja. Du är glad för semester. En av vårt bästa filmer, ingen tvekan. Här har vi, den får fem naturligtvis. Vi har ju då För min dotters skull trea, också mycket sevärd. Och Kvinna från Brest trea. Och så nästa vecka på onsdag så går ni in och kollar Baby Driver. Tack så mycket. Börja med den faktiskt. Gör det. Ja. Och trevlig semester. Tack tillsammans när ni får någon. Ronny hänger förstås kvar här i studion också för stylisten Niklas Berg.